Svensk innebandys vision är att bli folksporten. Det innebär att alla ska känna sig välkomna. Och ha samma möjligheter att utöva vår sport på sina villkor. Ledare, tränare, domare och spelare. Distrikt och förening. Från motion till elit. Från ideell hjälte till landslag. Tillsammans är vi svensk innebandy. Tillsammans bär vi folkdräkten.